Vänern köttslopp, ja. Thomas Lantz är prisutdelaren, ägare också. Och här står Josef, grattis. Tack så hjärtligt. Hur känns det här? Fantastiskt. Riktigt fantastiskt alltså. Har du vunnit på Jägersro också? Ja, det såg mörkt ut när jag kom ner. Men tack vare Ola så satt jag den i krysset idag. Ja, du, sen såg det nästan ut som att ytterhästen hade lite grepp på det ett tag. Men det var bara en synvilla. Ja, alltså jag kör ju ingenting i sista sväng. För att jag hade rycktussarna kvar. Jag rökte dem precis in på upploppet. Och när jag rycktussarna då bara la hon sig ner i grejen och streta på själv. Så att, jättefin med. Härligt, stort grattis. Tack så hjärtligt. Segerkusken alltså, Josef Tavallarocco. Ola Somerson tränar Loke Briljant har vunnit Vänern köttslopp.